Tjena, tjena, välkomna och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Detroit Become Human, även Gerard. Jajamensan, om du tycker om en serie, glöm att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika in i beskrivningen. Det finns lite schysst merch, så kör vi igång. Jajamensan. Ja, nu är det dags att fortsätta vårt äventyr i Detroit Become Human. Fan, älskar det här spelet. Oj. Så. Yes, vi var ju på rymmen va? Vi rymde ju från Connor och började på motorvägen. Och det är väl där vi är nu. Efter motorvägen. Det där såg ju jättemysigt ut. Ja, det ser ju som någonting som jag verkligen vill gå in i. Jag som älskar skräck och grejer. Ja, ja. Och då här är det. Var det den adressen hon fick upp av han skrotgubben? Sopgubben kanske heter. Skrotgubben. Det ser ju liksom inte ut som någonting som jag ska vilja besöka. Men det är säkert skitbra. Jag hade nog fan hellre velat åka dit utan Connor än att gå in här. Ja. Det är dags att bli skitnöd igen. Känns bra. Nej, not really. Men vi ringer väl på här så blir det jättebra. Bling plong. Bling plong. Oj, nu är det någon som öppnar. Hej. Are you Zlatko? Zlatko. Who's asking? I was told you could help us. Varför lät hans namn så jävla ryskt? I don't know who told you that. You came to the wrong place. I'm sorry. Wait. We really need your help. Alltså, är det här, jag tycker inte det här stället känns bra. Come in. Det känns som att den där garbage man har någonting i gärningen. Känns inte som en ställe som jag rent ärligt skulle gå in på, men ja. Come on in. Don't be shy. Här då. Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats? Oj. Det var en stor jävla android. Luther is just another android that I helped. He keeps me company in this stor jävla android. Vad är den där androiden bra för? Jävla monster. Please. Make yourselves at home. Ja, han är säkert bra som säkerhetsvakt. Eller någonting. Huge motherfucker. How did you hear about me? An android. On the street, he said you could help us. I see. Devian, huh? Mm-hmm. What about her? She's human. And you want to find a safe place. Somewhere you can start a new life. Yep. I hear Canada is very lovely at this time of year. Canada, de tog ju inte ens emot. Beautiful landscapes. De tog ju inte ens emot androids. Open spaces. Studio. Clean air. And no android laws. Great place for a fresh start. Yes, that's exactly what we want. Of course. Well, I can help you. But first, we have to get rid of your tracker. Tracker? Yeah. All androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. I'll remove yours, and then you'll both be safe. Han känns... Follow me? Han känns inte bra. The little one can wait for us in the living room. Inte för 5 år. Han känns väldigt sketchy, om jag ska vara ärlig. Han känns inte bra. Right this way. Everything we need is in the basement. Nej, vi drar. Vi drar. Kan vi dra? Fuck. Ja. Här är inte någonting ärligt. Fan. I don't like this place. Nej, det gör inte jag heller. Batman. Let's go. I have a bad feeling. Försiktigt. Försäkra.
Trösta, inget var försiktigt. I know. I don't trust him either. We have to be careful. Nej, det här känns ju inte. Please excuse the mess. I need it somewhere discreet for my machines. Mm-hmm. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. Vad står hon och tittar på? I hope the little one isn't too scared. No. No, she'll be all right. That's good. Okay. This way, please. Så, nej. We don't like this, no. Okej, han har ju någon jävla superduper Uber-maskin här nere, men vad gör den? Jag tror inte att den tar bort någon spårare, för så fall hade de ju redan hittat men för länge sedan. Så vi står i Zlatkos maskin. Oh, ja. Jag litar inte på Zlatko. I should warn you, this could be quite unpleasant. Okay. Det här känns inte bra. You know strange? For some unknown reason, the trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them. So, actually, there's no reason to remove your tracker. Men fuck you, jag visste ju att det... Jag visste ju att han inte var någon. Believe what they want. You deviants are so naive. They'll come to me expecting me to help them. And I just reset them, sell them on. Men vad fan? Or I keep them for my little experiments. Ja, oh, nej, jag visste att han inte var. No! Oh, I forgot about the child. Lock it up. I'll deal with it later. Alice! Alice, no! Idiot. Ja, nej, jag sa ju det redan när vi kom in. Alltså, när vi såg han öppna dörren att han inte... Den inte var en legit gubbe. I think it's time we put you out of your misery. Fuck you. Nollställ. Förbered minnesrensning. Nej. I don't want that. I don't want that. Finns det något sätt jag liksom kan lurka mig ur den här skiten? 4%. It always ends up the same way. Tears and disillusion. Oh, käften, jag ska ta mig loss härifrån. Fattar du det? You're better off being erased and feeling nothing. No more pain. Jävla idiot. Så jag borde kunna ta mig loss på något sätt. Annars hade jag inte kunnat... I almost envy you. Kara! Oh, poor little Alice. Minnesskada upptäckt. Fuck. Looks like mommy's completely forgotten you. Kara, what happened to you? Oh, all right, that's enough. Come on. 15%. Du borde avvika, din stora jädra pryl. Alltså nej. I'll teach you some manners, you little bitch. Kara, wake up. Jag visste. Alltså, jag kände på mig att det här var inte reko. Meet me in the living room. Jaha. Ska du inte ta loss mig istället? Eller va? Hitta ett sätt att fly. Ja, jo, jag har kollat runt med djur, men... Grön kabel, gul kabel, gul kabel, gul kabel. Låter bra. RB. Dra. Nej, det fick jag inte. Ja. Grön kabel då. Får jag dra i grön kabel? Chablö. Chablö. Ha, din jävla vodka ramlade ut. Oj, oj, det är bara några små sekunder kvar.
Och vi är ren erfarenhet i såna här jävla left button var det. Och vi är ren erfarenhet i såna här jävla spel, så kan man faktiskt förlora spelare eller karaktärer. LB. Ner. Det är inget alternativ. 98. Nollställning klar. Minne raderat. Fuck. Möt Luther i vardagsrum. Fan. Vänta. Finns mitt minne kvar här kanske? Visste att jag inte skulle lita på det där jävla äcklet. Idiot. Men att jag var naiv och trodde på han. Vilket jag inte gjorde, men karaktären gjorde. Help us. Öppna cell. Jag tror inte jag skulle öppnat där, men... No. This can't be happening. You have to remember. For her sake. He likes to play with us. Creating monsters. For his amusement. Trevligt. Är det Sid från Toy Story, eller? But who's the real monster? Look what he did to us. You must remember who you are. Otherwise, the little one will die. Ooh. Okay. Come on, Alice. Okay. Inte möta någon jävla Luther. Är det mitt alternativ eller? Jag ska utforska fan här inne alltså. Serva Zlatko. Nej. Jag är inte intresserad av att göra. Ja. Nej, jag är inte intresserad av att serva den där jävla Zlatko. Inte det minsta. Jag var för intresserad av den där jävla kabeln. Jag skulle gått på andra grejer. Men det verkar ju liksom finnas kvar i henne, de här minnena. Verkar det ju göra. Verkar inte vara helt tappad. Verkar hon ju inte. Verkar finnas någonting kvar i alla fall. Master's dinner's ready. Take it up to him. Mm-hmm. Det tycker du. Det tycker du, Luther. Jag ska utforska först. Vill inte bråka med han Luther, men... Jag ska kolla runt här. Den känns ju inte så full i anvisningarna. Åh, käften. Jag tänker inte full i en jävla anvisningar, men det måste väl. I want to break free again. Kommer säkert vara någonting med Alice som gör att minnena kommer tillbaka om man bryts fri. Är han här inne? Just set it down on the table over there. Gör det själv.
Vilket jävla... Du pekar hitåt. Det ser ju inte bra ut. Hoppas på att han inte försöker plocka sig Kara så. Get rid of that carcass. Take it next door. Bitch forgot how to work. Fucking whore walked out on me for a fucking accountant! Hon är ju inte helt rensad för lite minne utav den där jävla idioten finns ju kvar i alla fall. Yes, Lovecom. Ta kroppen till nästa rum. Luther! Luther! Undrar vart han har gjort av Alice. Yes, Lockle. I should be done here in 10 minutes or so. I'll have a look at the little one, see what I can do with it. Understood, Lockle. Oh, nice. Kryper den där backen. Tid kvar, 10 minuter. Vem är barnet? Minns du? Fram. En jävla robotisbjörn. Vad är det? Öppna bur. Ska jag släppa ut dem? Hej. Snällbjörn. Tio minuter. Där sitter någon. What the fuck? Där står någon. Alltså det här stället är ju inte okej. Okay. Varför fick den där jädra garbage mannen mig att dra hit för? Observera. RE9. Till korridoren. Det där står Luther. Strött. In i samma rum igen, eller? Ja, det är jag. Minns... Nej, alltså hon minns inte, men jag minns. Ja, det är också ett minne. Det där jädra... Röd... Nej, vad heter det? Jo, röd... Någonting. Ja, okej. Det är hon... Får fram mer och mer minnen. Alltså, det kommer fram så här... Det där ordet som stod där. Det blir mer och mer tydligt. Blir det. Om jag ska gå till Luther, det känns ju lite sketchy, men... What are you doing here? Has the master authorized you to be here? Nej. You must always obey the master. Oh yes, you must always obey. Du måste obey. You should not be here. You have no business here. Och käften. No, you have no business here. If you have no orders... Men jag är tillbaka här inne igen. Går alla jävla dörrar in hit, eller vad frågan om? Ska minnas på 7 minuter till. Måste jag snabba på? Jag vill inte gå in till han igen. Jag vill inte gå in till... Lord, vad han heter redan. Åh, ja. Nej, jag vill inte gå in till den där jädra nissen igen. Flickan är där in. Då är det blundare. Jag går in i den då. Tidningen känns som att jag kan få något minne ifrån. Påverkar nu vår hjärna. Bla bla bla. Bla bla bla. Nej. Få ut någonting utav det. Stressigt. Även fast det inte är superstressigt så är det stressigt.
Här inne fanns det mycket att utforska. Undersök. Alice in Wonderland. Ironiskt att han har den boken. Det var den boken hon läste när hon var hemma hos dem i början. Jag heter Kara. Boom. Alice. Boom. Så jävla dum som han tror. Jävla idioten. Har vi fått tillbaka minnet nu eller? Åh, oh, nice. Jag trodde jag kunde göra någonting med det, men... Fly, hitta Alice. Okej. Detroit residents were disturbed by a surprising chase through the city streets this morning. Allmän oven. Ja, jo. Ska vi hitta Alice? Vad fan finns hon då? Min hjärna är i alla fall tillbaka. Hittar hon Alice? Ja, oh, nice. Vi bara tar oss ut. Jag tror att det gjorde någonting att jag släppte ut den jävla isbjörnen. You were right. We never should have come here. We have to go. Follow me and don't make any noise, okay? How the fuck ska vi ta oss ut härifrån? Där står ju han. Luther! Han går med efter Luther nu. Yes, Lockwood. I'm finished here. Go fetch the little one. Right away, Zlatko. Okej, Zlatko ska in i förrådet. Var ska han in nu då? Göm dig. Ja, nice. Den. Ta den här borta. Zlatko! What? LB. X. Well, I can't have just disappeared. Gotta be here somewhere. Oh fuck. Nej, släpp inte. What are you waiting for? Go look. Jag trodde man inte skulle hålla in. Tror du mig han skulle gå och leta efter? Fan vet jag när han är ute därifrån. Luther! What the fuck are you doing? Come here! Coming! Nu är han ute. Okej, nu då. Fly. They're searching the house. We've got to get out before they find us. Hur ska vi ta oss ut härifrån då? Shit. Where are they? Luther! Find them for fuck's sake! LB. Alltså, hur ska vi hinna gömma oss på... Jag kan inte komma in här. Alltså jag fattar inte hur vi ska... There you are. Fuck. Oh. Catch them, Luther. Varför ska jag in där? Hur ska vi ta den? Damn. Mr. Big Guy. Backa. Alltså det här segmentet, oh jävlar. Det här segmentet tyckte jag inte om. Det är för skräckavsnitt liksom. Åh, oh, nice. Klocka i huvudet.
I. Nu måste jag vara fokuserad här, för det här känns som ett segment där jag kan förlora. Kara. Nu är jag relativt tyst här. Och käften. Åh, ja! Jag visste att släppa ut isbjörnen skulle hjälpa mig. Visste jag. Visste att det var segment som kunde hjälpa mig. Öppna ytterdörren. Den är väl låst. Klart som fan den är. Hur tänkte jag där? Det är klart ytterdörren är låst. Det är logiskt att ytterdörren skulle vara låst. Hörru Luther, sluta gå efter mig som en jävla idiot. Alice! Nej, Alice, fan! Go, Alice! No, I won't leave. Go, spring, Alice! I warned you. Dreams always end in tears. Håll käften. You should have listened to me. Nej, det var det sista jag skulle ha gjort. Från hela början. What are you doing? Vad gör han? Get out of my way. Avviker han? No. Not this time. Luther avviker. Right. Luther fucking avviker. How dare you? How dare you? Oh fuck. Han är körd. What are you doing? Han är körd. Get away from me. Get away from me. Så alla jävla segmenten jag gjorde igenom, de gynnar sig nu. Jag släppte ju ut dem. Det är en master, håll käften. Tack Luther. Tack Luther. Tack som fan. Didn't want to hurt you. He programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time. Ja, då vet jag. Finally I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border. I could take you there. I could protect you. You and the little one. All right. I trust you. Tack Luther. I was so scared of losing you. Alltså det här avsnittet. Damn. Damn. Jävlar vad branches det var på den här. Antal poäng. 98%. Ja men det var. Va? Finns det ett annat slut där? Jakt börjar. Björnen attackerar Zlatko. Ja precis. Okej, så du kan ta slut redan där. I jakten. Då antar jag att man förlorar Kara. Och det var 99% som hit Alice. Då tar det ju slut där. Kolla tv. RA9. Alltså det här var en helt sjuk branch. Älskar det här spelet.